Vi fortsätter resan och har... Vi fortsätter resan och har kommit fram till att prata lite mer om ordning och reda. Vi börjar ju det alldeles precis nyss men det finns så mycket att säga om ordning och reda så jag tänkte vi tar och fortsätter lite grann på det spåret. Organisera saker och ting. Ha struktur på saker och ting. Strukturera upp filer. Ni vet, eh, om man gör vanliga hemsidor så vill vi ha kataloger för bilder. Vi vill ha en katalog, eller mapp som ni ungdomar säger, för eh, CSS-filer och vi vill ha en speciell mapp för JavaScript och så vidare. Vi vill skapa struktur och ordning här. Om någon ska leta efter en eh, JavaScript-fil så låter det väldigt lämpligt att lägga den filen i JS-katalogen, exempelvis. Så den här strukturen är väldigt bra att använda sig av. Inte nödvändig, men väldigt bra att använda sig av. Det finns några saker här som är just nödvändiga, men de kommer vi till nu, tänker jag. Så, mitt plugin, det är det där som står längst upp i grönt här. Unikt namn på plugin. Det där är fel redan från start. Jag har använt... Tredje ordet där uppe, det är någon... det ett P och sen så är det något A med någon ring över. märklig tecken där, mycket märkligt tecken. Vi ska inte använda svenska bokstäver i namn. Jag skrev det bara här för att göra det lite tydligt. Vi ska inte använda svenska bokstäver. A till Z 0-9, understreck och vanligt streck. Det är de tecknena som vi kan använda oss av för att döpa saker och ting. Eh, och det gäller ju inte bara plugins såklart. Det gäller eh, all möjlig form av eh, kod. Så undvik eh, kinesiska tecken, japanska tecken och så vidare. Svenska tecken. Så undvik dem så långt det går så eh, har ni sopat bort den felfaktorn i alla fall. Eh, det är jättetråkigt att behöva leta efter fel när felet är att man har skrivit ett å någonstans. Så, unik namn på pluginet så ska mappen heta. In i mappen så vill vi ha samma namn som mappen har, alltså unik namn på plugin, .pop. Det är där funktionaliteten ligger så att säga. Sedan så kan vi, vi kommer till det också, men om vi i vårt plugin gör saker och ting med databasen, om vi lägger till saker i databasen och skapar någon tabell eller lägger till lite värden i databasen, då vill vi, när vi tar bort pluginet, att sådana tabeller ska försvinna, såklart. Annars så har vi ju spritt data efter oss, så att säga. Så om du i pluginet gör saker och ting som har med databasen att göra, då vill du ha en fil som heter uninstall.php och den filen innehåller då saker för att sopa bort det ur databasen som du har lagt till i ditt vanliga plugin, så att säga. En readme, där du kan läsa om vad det är för någonting som är. En fil som heter screenshot eller screenshot1.png som blir en, ja, en screenshot på vad ditt plugin gör och hur det ser ut när det är färdigt liksom. Sen kataloger för JavaScript, kataloger för stilmallar, kataloger för Includes och kataloger för Images. Så att strukturera upp saker och ting i de här katalogerna, det tycker jag är en bra idé. Det gör att det blir så mycket lättare att hitta saker och ting i ditt plugin för någon annan. Det är ju alltid någon annan man skriver för, ni vet. Sökvägar. Eh, är det någonting som vi aldrig någonsin vill skriva i ett plugin så är det http abcd 0123 snedstreck Sånt där vill vi inte skriva. För då fungerar pluginet bara just idag, eller på att säga. Då fungerar bara pluginet på en enda webbsida. Det finns jättemånga webbsidor på världen, ni vet. Om vi skriver H hårdkodar in adresser, då funkar bara pluginet på en enda webbsida, så att säga. Och det är inte poängen med ett plugin. Ett plugin ska ju kunna funka för alla. Som tur är så finns det i Wordpress massvis med funktioner för att ta reda på URLen till där jag är just nu. Exempelvis, eh, om vi tar och skriver ut en eko. Plugin, dir path och så inom parenteser med dubbla understreckar, file. Det som händer där är att vi tar reda på sökvägen, den lokala sökvägen, alltså var på datorn som jag befinner mig. Eh, och jag i det här filet, fallet, det är den här file. File, det är en sån här magisk liten variabel som existerar i tomma intet och det den där variabeln gör är att peka ut mig själv, alltså det, den här filen. Så om jag skriver ut variabeln plugin in dirpof, file så kommer den att skriva ut den lokala sökvägen till var någonstans jag är. Vi ser här nere i bilden vad den visar upp också. Eller kanske inte filen. Den kommer att berätta katalogen till där filen finns helt enkelt. Ni fattar. Nästa grej. Sökvägar. Ännu mer om sökvägar som är bra att hålla ordning på. Om vi skriver plugin dirpath path och så den här file. Därefter. Punkt. Och en viss grej. Det där viss grej, där kan vi lägga till namnet på en fil som vi är ute efter. Så Låt oss säga att mitt plugin finns i katalogen, mitt plugin. Jag vill inkludera en fil som jag har lagt i en katalog som heter Includes. Och där finns filen Functions.php. Och den här Functions.php det är den som jag är ute efter. Så skriver jag Echo, PluginDeedPath Konkatenera för att lägga till någonting i den här sökvägen. Includes functions.php. Ja, ni ser ju här vad den där visar upp för någonting. Så jag utgår ifrån mitt plugin och sedan så vill jag från mitt plugin gå in i katalogen Includes och Functions.php och hämta in det som finns där. Kan även se den här blå rutan där nere då vad File är för någonting. Den magisk konstant i POP. Den innehåller alltid fullständig sökväg till den, eh, till den mappen som jag befinner mig i. Eller det... Eh, inte mappen, vad heter det? Filen. Den innehåller alltid sökvägen till den fil som jag befinner mig i. Mycket bra konstant. Extremt väl använd. Okej, okay, om jag har en katalog som heter Images och i Images-katalogen finns det en fil som heter icon.png. Om jag vill ha webbadressen, alltså urlen till den där filen, då skriver jag Echo Plugins URL. Plugins URL är eh, den funktion som ger mig eh, webbadressen. Plugin path var den som gav mig, så att säga, den lokala sökvägen, alltså var i filstrukturen på hårddisken finns jag just nu. Medan plugins URL ger mig vad är min webbadress. Är ni med? Så om jag skriver plugins URL, namnet på en fil, komma och så den här magiska konstanten. så kommer den att visa upp då webbadressen till filen images/icon.png. Den utgår ifrån file, det vill säga var i hierarkin är jag just nu och eh, konkatenerar på det där katalogen images och icon.png. Vi kan som bekant om vi vill använda oss av eh, fulhack att skriva in hela webbadressen till eh, var någonstans imageskatalogen är. Men det där är ju ingen höjdare. Det gör att pluginet bara funkar på en enda webbsajt på hela jorden, nämligen den som du utvecklar på. För att få det att funka på andra ställen så vill vi såklart använda oss av plugins url eller liknande funktioner. Ibland behöver vi testa lite grann för att se vad som exempelvis skrivs ut av eh, funktioner som Plugins URL eller Plugin -dir path och så vidare. Ibland behöver vi skriva ut det där och när man utvecklar plugins så är det en jättebra idé att köra funktionen Plugins URL exempelvis och sen skriva ut den med Echo. Och sen kan vi kolla View Source på sidan för att se helt enkelt vad i hela världen skrev eh, programmet ut av den där saken som vi la till här, så stor rekommendation på att använda sig av View source precis som vanligt när vi gör POP. Det finns ju en del bra grejer med att använda sig av det här med plugins url och liknande saker. Även om vi använder oss av MU-plugins, så kallade M must use-plugins. Det är plugins som finns automatiskt och plugins som vi måste använda oss av. Jag pratade om det där lite tidigare. Även om vi använder oss av så kallade must use-plugins så kommer plugins URL att respektera det där. Om vi har på vår webbsida HTTP eller HTTPS. Det där hanterar URL också. Så om vi flyttar och installerar pluginet på en http site eller på en HTTPS-sajt, det vill säga en säker, så kommer automatiskt plugins-URL att stödja det där. Plugins-URL använder dessutom en global konstant som heter wp url Ni vet, man kan ju om man vill flytta den här pluginskatalogen. Man kan ju göra allt i WordPress såklart. Om vi vill så kan vi flytta pluginkatalogen och låta den finnas någon helt annanstans på disken än under WP Content så att säga. Om du flyttar den här plugins url någon helt annanstans så kommer plugins url funktionen att kolla med den här WordPress-konstanten, WP Plugin-URL, var någonstans har du, kära vän, lagt din pluginkatalog och så kommer den att använda den istället. Så även om du har du hårdkodat in katalogen till dina plugins-saker så kommer det att inte funka om du har flyttat på din sajt. Plugins-URL respekterar helt enkelt det här med eh, wp plugin url Så flyttar du pluginskatalogen katalogen så hanterar Plugin-URL det där. Eh, när du ska starta igång ett plugin så finns det en funktion som heter Register Activation Hook. Vi kommer att prata mycket mer om vad just en hook är för någonting. Men kort och gott i alla fall. Eh, en hook är, ja, vi kommer att prata mer om det sen, en händelse kan vi kort och gott säga. Om vi vill skapa någon ny händelse så kan vi då göra det med en funktion som heter register activation hook. Register Activation Hook vill veta två saker. Den vill veta en fil och den vill veta en funktion. Den vill veta vilket filnamn är det till den här, vad ska man säga, primära plugin filen. Vilken, vilken pop fil är den här primära pop filen Var någonstans ska jag starta och hantera det här skriptet? Ni vet, ett plugin måste nödvändigtvis inte bestå av bara en pop fil Det kan ju såklart vara många. Och det Register Activation Hook vill veta är vilken är så att säga huvudfilen? Var ska jag börja någonstans? Sen vill jag veta en funktion och den här Function är ju den funktion som den ska köra när pluggen aktiveras, det vill säga när jag trycker på activate på en viss plugg. Vilken funktion i vilken fil är det då jag ska köra? Det kan vi använda register activation hook till. Naturligtvis precis hur den där register activation hook funkar och allt annat om Wordpress hur det funkar kan vi som vanligt läsa i Wordpress Codex. Ett litet exempel på det där. Låt oss säga att vi vill använda en Activation hook för installationen av mitt plugin. Det jag säger är register Activation hook och sen så ger jag namnet på filen, det vill säga mig själv helt enkelt. Underscore, underscore, file, underscore, underscore kommer att ge mig filen jag befinner mig i för tillfället. Och funktionen som ska hantera det hela heter i det här fallet Mitt Plugin Install. Så, när jag installerar ett plugin så är det den här funktionen som ska hända. Okej, vad gör den där funktionen då? Ja, tämligen enkelt. Vi kan se i koden här. Då. Eh, om If alltså, och då kör vi en funktion som heter version compare. Version compare jämför helt enkelt två versionsnummer med varandra. Första argumentet, för den vill ha tre stycken, första argumentet är GetBlogInfoVersion. version. Funktionen GetBlogInfoVersion version kommer att berätta vilken version som används just nu. Okej? Okay. Alltså sajten som eh, kör det här pluginet. Vilken version använder den sajten? Nästa sak som som version compare får reda på är en sträng. I det här fallet 3.0. Det är ett versionsnummer som jag bara har skrivit in. Och sista grejen som vi ger här är ett tecken. Den här telefonen den här ringer vart tredje år ungefär. Så ringer den just nu när jag håller på att spela in spännande saker. Så. Tredje saken som vi ger den här som input är mindre än tecken. <hör> Så. Om version compare mellan versionen som eh, körs just nu på WordPressen och en förspecificerad förspecifi för version 3.0 hugger vi till med och sista saken mindre än. Det vill säga om jag använder en wordpress site där POP-versionen är under 3.0. Då ska någonting hända. Vad händer vi då? Vad händer då? Vi kör funktionen Deactivate plugins och deaktiverar oss själva. Vi säger plugin basename för att få reda på vad är namnet till oss själva. Så vi deaktiverar oss själva och skickar ut ett felmeddelande. Det här pluginet kräver Wordpress 3 eller högre. Så låt oss säga att vi har gjort ett plugin som använder sig av saker och ting som, som behöver vara en Wordpress över version 3. Låt oss säga att vi använder oss av funktioner och så vidare som tillkom i Wordpress 3.0. I sådana fall så kan ju inte våra plugin funka helt enkelt. Så för att inte avlida sådär bara utan för att avsluta det hela på ett snyggt och fint sätt så är det mycket lämpligt att använda sig av den här version Compare som helt sonika kollar vilken version är det som körs och vilken version har jag minimalt stöd för och så funkar det rakt i lådan. Smidigt, smidigt. På samma sätt som vi körde register activation hook saker och ting för att aktivera mitt plugin så kan vi köra eh, register deactivation hook. Det vill säga när vi avaktiverar pluginet vad vill vi ska hända då? funkar på exakt samma sätt som register activation hook fast det här är en annan händelse, en annan hook helt enkelt. Vi kikar på den där. Så, vad har vi? Vi har register deactivation hook och eh, det som händer är att när pluginet ska deaktiveras, det vill säga stängas av, ja, då har vi en funktion som hanterar det där. Låt oss säga att vi har eh, gjort saker och ting i databasen. Vi har skapat någon tabell eller någonting sådär Det vi vill är att sopa den här tabellen och ta bort det som vi har gjort i den här tabellen. I sådana fall så anropar vi funktionen register deactivation hook som plockar upp att nu har vi deaktiverat oss själva och då kan vi i den här funktionen, mitt plugin, deactivate, i den där funktionen, så kan vi köra lite drop-tables och så vidare. Var alltid försiktiga när ni säger drop-table, det är livsfarligt. Det kan hända jättedumma saker. <hör> Sådär! Mer saker att tänka på. Eh, när du ska avinstallera en plugin, du behöver inte alltid tänka på det här med att avinstallera plugins. Om du har ett plugin som skriver ut vädret i, i årgäng så behöver du ingen Activation Hook eller DeActivation Hook. Men låt oss säga att du har en plugin som gör andra saker. Ta ett plugin som WooCommerce till exempel som lägger till jättemycket tabeller i databasen och förändrar en hel del och skapar massvis med egna databasförfrågningar och så vidare. I sådana fall så vill du definitivt ha en funktion som hanterar installation och kanske framförallt avinstallation av ett plugin. <hör> Så i eh, filen uninstalled.php lägg den i rotkatalogen och där finns saker och ting som hanterar när du avinstallerar saker och ting. <hör> Lite mer exempel på det där och eh, vi kan börja med att säga <hör> Om vi har ett WP Uninstall-plugin skript definierat, om det finns, då är saker och ting bra. Men om vi inte har en sån där, då kan vi behöva göra lite speciella saker såklart. Så skriptet framför oss här säger helt sonika det att äh, att äh, om vi inte har definierat WP Uninstall-plugin, då ska vi avsluta helt enkelt. Annars, så om vi har den där definierad i sådana fall så säger vi Delete Option och vad det nu är för någonting som vi har skapat oss här. Den här VP Uninstall-plugin, skulle den inte vara definierad så vet vi att det är, ja, det är någon annan som har anropat den helt enkelt. Det gör det helt sonika att du kan inte göra ett plugin som, som avinstallerar saker som inte är ditt plugin helt enkelt. En liten säkerhetsdetalj där. Lite grann om Hooks. Vi har ju sett bara en liten blick på vad en hook är för någonting. Vi kan väl ta och prata lite kort i alla fall om vad en hook är för någonting. När du gör ett plugin så har du alltid möjlighet att hooka på saker och ting. Man brukar kalla det för att hooka på saker och ting. En hook är en händelse som inträffar och vi vill jätteofta kunna hantera den där händelsen på något sätt. Och händelsen hanterar vi med hjälp av att lägga en hook som, <clears throat> som väntar på att den där saken ska hända. Jag kan väl kort bara nu säga att det finns två olika varianter av hooks. Vi har så kallade action hooks och vi har filterhooks. En action hook är någonting som händer när du gör någonting. En filter hook är någonting som händer när du vill transformera någonting. Så en action hook skulle kunna vara att när action inträffar, du läser en bloggpost, då kan du hooka på olika saker där. Om du vill <fört> Före någon läser en bloggpost eh, byta ut alla förekomster av ett ord mot ett annat exempelvis. Då kan du då transformera texten och den typen av hookar kallar vi för filterhookar. Liten kort intro till hookar i alla fall. Eh, det kommer mer om hookar om en liten stund. För hookar är den ganska stor grej i Wordpress-utveckling naturligtvis. Därför att vi vill ju alltid kunna ta reda på händelser. Om någonting händer så vill vi ju såklart kunna hantera det där på något sätt. Och den hanteringen gör vi med hjälp av sån här hoax. Så kommer mer om hoax. Jag lovar. Hej så länge.